Hej kära lyssnare. Söndag eftermiddag är just nu när jag spelar in det här. Det är bäst att passa på medan det är fortfarande ljust ute. Ni ser ju klockan är över 3 och om en halvtimme kommer det vara mörkt. Idag tänkte jag att vi skulle prata om en man som hette Neville Goddard. Mycket speciell här. Levde i USA, föddes 1905 och dog i USA också 1972. Han kallades för Neville egentligen, men han hette Neville Goddard och var mystiker. Han hade jobbat med olika saker och sånt där, men han är framförallt känd för att ha varit mystiker. Och han var väldigt duktig med att lära ut hur man skapade liv man vill leva. Och det här är ju jätteintressant. Det vill vi väl alla. Vi skulle väl alla vilja leva det liv vi egentligen vill leva. Vad nu det är för någonting. Och det kan ju ni fundera över. Vad är det för liv ni vill leva? Så kan jag berätta om hur man får till det här. Då. Jag ska berätta en historia. Han har skrivit en del böcker då och jag kan verkligen rekommendera dem. Tunna fina häften, visserligen på engelska, men tunna fina, de flesta av dem. De är mindre än 40 sidor som regel, det finns några som är längre. Men jättebra, mycket fakta i dem. Jättebra inspirationsmaterial. I en av hans böcker så talas det om en kvinna och hennes barnbarn som besöker Neville Goddard. Och kvinnan, hon går ju dit för att få hjälp med sina angelägenheter medan barnbarnet bara följer med. Och vet jag inte hur gammal barnbarnet var, men barnbarnet, pojken, satt och lekte under tiden som Neville Goddard och den här farmor som jag tror hon var höll på att prata om saker och ting då. Och när samtalet var klart och kvinnan tackade för sig så sa barnet också då: "Åh, tack så mycket. Nu vet jag hur jag ska få min hund." Och då förklarade kvinnan då för Neville att ja, det funkar inte det här. Han har velat ha en hund men hans föräldrar har sagt nej. Han är för liten, han kan inte ta hand om hunden och så vidare. Ja. Men den här pojken då, han hade lyssnat och han hade liksom kunnat plocka ut sina saker. Alltså det som var verkligt potent om man säger så i det som Neville hade berättat om. Och så här går det egentligen till. Om vi nu tar pojken då. Han vill ha en hund. Och han tänker sig då, när han går och lägger sig på kvällen i sängen. Då känner han hur hunden ligger där i sängen redan. Och det kan vi ju alla, jag menar vi som har haft hund då kan ju känna liksom hur det känns när hunden ligger där i sängen. Och det kan ju vara en katt eller någonting, men vi tar pojkens hund. Och han föreställer sig redan att så här känns det när jag har hund. Och det är precis vad Neville Goddard säger då. Han säger att vi ska inte längta efter att få det där, för då kommer vi längta hela tiden. Utan vi ska uppleva det som att vi redan har det. Så det är precis vad pojken tänker. Åh, jag har min hund här liggande i sängen direkt. Och han känner liksom hur han klappar hunden och känner att så här fungerar det. Och det är precis vad Neville Goddard också har sagt. Man ska känna känslan av så här känns det när jag har fått det jag vill ha. Och med alla sinnen som är tänkbara då. Till exempel när man klappar hunden över hans mjuka fina päls. Och sånt där. Så bestäm vad det är ni vill ha för någonting. Och sen föreställ er hur det känns att ha det här redan färdigt, att det redan har levererats till er, även om det bara är fantasi. Och det säger Neville Goddard också, att fantasi det är det som är nyckeln till framgång i det här. För det krävs ju lite fantasi för att verkligen förstå hur fungerar det här egentligen då. Jo, men det krävs fantasi för att förstå att jag måste känna hur det känns att verkligen ha hunden i det här fallet då. Och det är precis vad pojken gör också. Hur det nu var, några veckor senare så kommer kvinnan tillbaka till Neville den här gången själv då. Och så berättar hon om
någonting helt otroligt. Då har det visat sig att i skolan, så där den här pojken går, där hade man en tävling. Man skulle skriva en uppsats om hur det är att ha sitt favoritdjur eller något sånt. Och den här pojken, han har skrivit en uppsats om hur det är att ha hund, fast han inte har någon hund. Och bland alla som deltar i det här i skolan, så är han den som vinner den bästa uppsatsen. Och priset, vad är det? En hund förstås. Och så han har ju blivit hundägare nu, för då förstår föräldrarna att ja, här är någonting väldigt konstigt. Här har det hänt någonting väldigt märkligt. Och så de bestämmer sig för att ja, men okej, pojken ska ha sin hund då. Så pojken är jättelycklig, för han har fått sin hund nu, sin hundvalp. Ja. Och Neville Goddard säger, men det här är helt fantastiskt, vilken fantasi pojken har. Då säger kvinnan, men jag har inte berättat det allra mest uppseendeväckande av allt. Vad är det då? Jo, det är så att pojken har ju inte bara bestämt sig för att han ska ha en hund, vilken som helst, utan han ska ha en collie. Och hur lätt är det att få till en collie då? Ja, och i synnerhet om det är en tävling. Ja, då börjar det likna omöjligt. Men vad är priset för den här tävlingen? Jo, det är en collievalp. Och summan av kardemumma med det här, när vi har en stark fantasi, vi tillåter oss att känna att det här fungerar och jag kan uppleva med mina sinnen hur det är att verkligen ha det här som jag önskar mig. I pojkens fall då, en collievalp som ligger i sängen bredvid honom och som han innan han ens har fått det kan känna hur han ligger där och hur det känns när han klappar på hunden. Alltså med alla våra sinnen ska vi dra till oss det som vi känner att vi vill ha. Så funkar det. Och som Neville Goddard sa då, fantasin är det som gör skillnaden. Och sen naturligtvis att vi ska uppleva oss att vi redan har det vi vill ha. Inte liksom, jag vill ha det där, för då är vi på jakt efter någonting som vi inte har. Utan vi ska uppleva med alla våra sinnen, det här har jag redan. Har ni någonting sånt att berätta om, så skriv gärna. Använd det här gärna till någonting bra. Ha det så bra. Hej då!